Har vi starten med den som klockan pratar, är det Marcus Jansson idag? Ja, absolut. Och med sig på att... Marcus Hansson sitter i den ledning på 23,4 meter. Absolut, man gör det på en riktigt tappa kastar dig. Men hon är väl inte och är tillbaka på en grann plats i alla fall. Gustav Andersson vann med brev. Och det är den bana platsen igen. Och hosan i ledningen är Marcus Hansson som vann. Det är värre ord, så ringa nu, unga lär.
De går in i målbörjan och tar ett halvår för lappen. De går igenom asfalten. Hultman får lite kasta. Törnqvist får bromsa lite. Vi får ha med vad han får göra. Han ska om. Han måste flytta Kristus i så fall. Det är ett par svar. Fredrik som är ner igen. Andra varvet,
Christian Westling med sina snabba kolv på att attackera här. Det går ju lite långsamt här framme i täten här i den trion som de är. Jobba själv i teamet nu, Tony Olsson. Han drar i alla fall hem en 7-poängare till teamet och till sina tidigare då 8 pinnar. Och så är Mikael Andersson som höll ut den senåt där som strävar målfot. Vi kommer ha en riktig pärla där i räcket, ja. Så vinner utan ramlar ut på Tobbe Andersson. Hoppas han gick bra med honom så han inte skadade sig. Han har riktigt ful smälla in i klockret och in i räcket. Mikael Arvidsson kom i alla fall in på en annan plats, tror jag. Före då Tommy Andersson och sedan Therese Westling. Och vi behöver lite bokseriehjälp här i. Pettersson också. Och Antoni Svepsson också. Men det skulle bli jättekonstant för en del